Detta är de två jiggtyperna som vi ska demonstrera. Den vanliga kedjiggen, när fisken är lite aktiv, för lite aktivare fiske. Och den vanliga vertikaljiggen, som man inte behöver göra så stora rörelser med. Men det ska vi se här. Vi börjar med den vanliga kedjiggen. När jag fiskar med kedjigg så gör jag alltid stora rörelser på jiggen. Gärna halvmeter rörelse, det gör ingenting. Men just för att det ska simulera en skadad fisk som försöker fly då. Kedjiggar funkar bäst tycker jag när det är lite varmare, lite tidigare på säsongen. När fisken är aktiv. Ofta står fisken pelagiskt. Och då kan det vara ännu bättre med en sån här jigg då som du kan fiska, göra stora rörelser så att den syns och hörs över stora ytor. Gör man små rörelser med den här så blir det inte så mycket. Det händer liksom ingenting. Det funkar säkert ändå, men det är ju framförallt när du sätter fart på jiggen som den jobbar som den ska. Nu ska jag visa hur en riktig vertikaljigg rör sig i vattnet. När man kör med den här typen av jigg så behöver man inte göra all stora rörelser. Man bara lyfter lite grann emellanåt. Så. Är det lite vågor ute som det ofta är så brukar det räcka. Då kan man i stort sett bara hålla spötoppen helt still. Så blir det ändå tillräckligt med utslag på jiggsvansen som vi ser här. Detta är ypperligt när fisken står och trycker ut med botten och inte vill ta på en aktivt presenterad jigg. Har man en sån här och lyckas hålla den framför abborren en längre stund så brukar den inte kunna motstå utan tar till slut. Den här typen av jigg passar ju ypperligt då när fisken står och trycker ut med botten, oftast längre fram på säsongen när det är riktigt kallt i vattnet. Prova gärna det här hemma. Testa i ett akvarium eller så och se hur dina beten går. Det finns bara en stor nackdel. Man blir så otroligt fiskesugen.